Välkommen till Radio Adventkyrkan. Jag heter Jan Johansson och arbetar som pastor här i Adventkyrkan Och Jag ska försöka svara på dagens bibelfrågor som kretsar kring döden. Första frågan lyder så här. Vad händer när vi dör egentligen? Och vart tar vi då vägen? Ja, för ett par helger sedan så var så var det helg, och många människor uppsökte kanske gravarna av sina avlidna nära och kära då. Och många funderade kanske kring döden just under den här helgen. Men ofta har det väl varit så att frågor kring döden varit tabu. Och de har man oftast inte velat prata om. Kanske på grund av den bild som den mörka medeltiden gav omkring döden. Att man skulle komma till en plats där människor plågades dag ut och dag in. Att där inte fanns någon vila från all jämn och där man tycktes få där. Det vill säga om man nu tillhörde de olycksaliga som skulle få komma dit och inte till himlen. Men hur sann är den bilden egentligen? Är detta den bild bibeln ger om var en människa hamnar efter döden? Antingen himlen eller helvetet alltså. Först skulle jag vilja läsa en text om ett mirakel som Jesus utförde när han uppväckte den döde Lazarus. Vi finner den texten i Johannes evangelium kapitel 11. Och det står så här från vers 1 en man som hette Lazarus var sjuk. Han var från Betania, den by där Maria och hennes syster Marta bodde. Vers 3. Systrarna skickade då bud till Jesus och lät säga, Herre, den som du har kär ligger sjuk. Jesus hörde det och sa, denna sjukdom skall inte sluta med döden. Den är till Guds ära så att Guds son blir förhärligad genom den. Så hoppar jag lite till vers 11 och vidare därifrån. Sedan han sagt detta tillade han, Jesus då alltså. Vår vän Lazarus sover, men jag går för att väcka honom. Då sade lärjungarna till honom, Herre, sover han så blir han frisk. Jesus hade talat om hans död men de trodde att han talade om vanlig sömn. Nu det Jesus helt öppet till dem Lazarus är död och för er skull, för att ni skall tro, är jag glad att jag inte var där. Men låt oss nu gå till honom”. Ja, Jesus talar här om att Lazarus sover men förklarar sedan att han är död. Alltså jämför Jesus döden med en sömn här kan man säga. Fortsätter man sedan läsa texten så finner man att Lazarus väckes upp ur denna dödens sömn av Jesus. Som i och med detta gör ett oerhört fantastiskt mirakel. Något som vi människor inte kan utföra av oss själva. Men genom Guds kraft så blev detta möjligt. Men om nu döden är en sömn som Jesus påstår i denna text, hur då är den sömnen i så fall? Har den bilder eller drömmar av den karaktär som ödes upp under den mörka medeltiden? Eller hur är det egentligen? Vi ska gå till en bok i Gamla testamentet som även den avslöjar lite omkring döden. Vi går till predikaren som skrevs utav kung Salomo. Det en man som förvärvade vishet utöver det vanliga. Han säger så här om döden i kapitel 9 och vers 5 i Predikaren alltså. De levande vet att de ska dö men de döda vet ingenting. Ja, denna text visar på att det inte finns något medvetande i döden. Man vet inte om någonting av vad som händer. Man sover en drömlös sömn, tycks det. Där finns inget medvetande utan allt är tyst och stilla. Detta tillstånd har man sedan från det att man dött tills uppståndelsen som det står talat om på flertalet ställen i Bibeln. Ja, det står talat om två uppståndelser till och med, den första och den andra. Där den första är till liv och den andra till dom. Men detta är en annan fråga så den lämnar vi till ett annat program. För att sammanfatta vad som händer när vi dör så är Bibeln av den uppfattningen att vi sover en drömlös sömn. Det finns inget medvetande i döden utan vi har detta tillstånd ända till uppståndelsen från det att vi somnat in. Personligen tycker jag att det är en trygghet att veta detta och att det finns hopp om att detta liv inte är det enda som ett visst uttryck ofta vill tala om för oss att det är. Dessutom så tycker jag det skulle vara obehagligt om de som gått före i döden från himlen sedan kunde se hur deras barn och nära anhöriga kunde få lida här på jorden. Nej, döden är inget vi behöver känna ångest inför när vi tagit till oss vad bibeln har att säga om den. Den är inte definitiv. Utan Gud lovar evigt liv till dem som tror på Jesus, världens frälsare. Enligt vad som kallas för lilla evangeliet, Johannes evangelium kapitel 3, vers 16. Och detta leder oss till en följdfråga. Där Jesus tycks motsäga denna kunskap om döden. Den andra frågan handlar om en rövare på korset. När rövaren korsfästes tillsammans med Jesus, då fick han ju veta att han skulle få vara med Jesus redan idag, alltså den dag då de korsfästes. Och att han inte skulle behöva sova någon dödens sömn, utan komma direkt till paradiset. Då är frågan, hur var det med detta egentligen? Motsäger Jesus här att döden inte alls handlar om någon drömlös sömn utan att man kommer någonstans direkt efter att döden är inträffat? Antingen till paradiset eller någon annanstans. Ja, en del kristna talar ju om att nu är han eller hon hemma hos Herren just efter att de har dött. Men stämmer detta vanliga uttryck egentligen? Ja, i texten från Lukas evangelium som vi hittar i kapitel 23 och vers 42 och 43. Så står det så här. Och han sade Jesus, det var rövaren som sa så här alltså. Jesus tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus svarade. sannoligen säger jag dig. Idag ska du vara med mig i paradiset. Jag vid första anblicken så kanske det verkar som att rövaren ska komma direkt till paradiset. Men om man fortsätter att läsa texten så uppenbarar Jesus sig tre dagar senare för Maria och talar om för henne att han ännu inte har stigit upp till sin fader. Och beviset på att hans fader är i paradiset finner vi i Uppenbarelseboken, alltså Bibelns sista bok i kapitel 2, vers 7, som säger att livets träd står i Guds paradis. Om vi tittar i det sista kapitlet i Uppenbarelseboken, vers 1 och 2, kapitel 22 alltså, vers 1 och 2. Så står det där att livets träd står vid sidan av livets flod som i sin tur rinner från Guds tron. Så det är ingen tvekan om att Guds tron finns i paradiset. Och på Guds tron så sitter ju Gud själv. Frågan är alltså och Jesus kunde tala om för rövaren att han skulle vara med honom den dagen i paradiset. Sen kan det även vara så att rövaren inte ens dog samma dag som Jesus som dog på fredagen när han korsfästes alltså. Soldaterna konstaterade nämligen att Jesus hade dött när de stack upp hans sida och det då kom ut både blod och vatten vilket är ett säkert tecken på att döden har inträffat. Men på rövarna bröt de istället benen när de skulle tas ner från korset. Detta för att de inte var döda och inte skulle kunna fly plus att de skulle dö snabbare då. Ja, det var riktigt grymt som ni hör. Så detta är en annan sak som tycks motsäga att rövaren skulle komma till paradiset samma dag som Jesus yttrade dessa ord. Varför sa det då Jesus på detta sätt? Ja... Denna förmodade motsägelse får sin förklaring när man beaktar att de som skulle sätta ut kommatecken och punkter förmodligen gjorde ett misstag här när bibeln skulle översättas. Man hade inget komma och punktsystem i den bibel man översatte ifrån. Och därför så gjorde man misstaget att sätta ett komma framför ordet idag, varefter vi fått ordalydelsen. Sannoliken säger jag dig, komma, idag ska du vara med mig i paradiset. Men egentligen borde detta komma varit utsatt efter ordet idag och då hade meningen låtit så här istället. Sannoliken säger jag dig idag, komma, du ska vara med mig i paradiset. Med andra ord så gav Jesus mannen en försäkran den dagen att han skulle bli frälst att han skulle få vara med honom i paradiset. Inte rövaren heller hade några tankar på att komma dit direkt. Allt han sa var att Jesus skulle komma ihåg honom när han kom till sitt rike. Vi förklarar alltså detta med den mänskliga faktorn att även bibeln när den översattes till olika språk kan på grund av detta med punktueringen utsättningar och utsättning av kommatecken på ett olyckligt sätt har förändrats i själva andemeningen i vissa meningar. Som den tycks ha gjort i detta fallet tyvärr. Men det behöver inte betyda att vi inte kan tolka texten rätt för dig. Gud motsäger sig inte. Han är samma igår, idag som han också kommer att vara imorgon och för all framtid. Ja, nu tror jag inte att vi hinner med fler frågor idag. Men ni är hjärtligt välkomna att höra av er och ställa frågor till oss. Så ska vi göra allt vi kan för att besvara dem på ett tydligt och klart sätt. Så du ringer då Radio på telefonnummer 031 711 11 99. Alltså 711 11 99. Föredrar du att skriva och ställa dina frågor så är adressen Radio Norra Allégatan 6 413 01 Göteborg Du kan också mejla till oss på och det är det ett enda ord Radioadventkyrkan snabel Så välkommen med dina frågor och hör av dig till oss. Kanske det uppstod frågor under detta programmet som vi hade här idag. Jag pratade lite grann om uppståndelserna också. Man kanske blivit nyfiken på dig, Men du är välkommen att ställa frågor till oss. Hör av dig då så ska vi göra allt vi kan för att besvara dina frågor på ett tillfredsställande sätt. Ja, du har alltså lyssnat till Radio Adventkyrkan. Och jag som har talat till dig idag heter Jan Johansson, arbetar som pastor här i kyrkan. Och Tekniker har varit Anne-Maj Sandström.